Hejsan! Idag tänkte jag att vi skulle fortsätta vår koll på utvecklingspsykologin med fokus på det som brukar kallas för utvecklingsekologi. Eller Bronfenbrenners teori om kulturella och sociala sammanhang. Här har vi då Mannen, myten, legenden höll jag på att säga. Uri e, Bronfenbrenner Född 1917, gick bort 2005. E, han var en rysk-amerikansk psykolog, föddes i Ryssland eller dåvarande Sovjet. E, 1917 är ju ett intressant år för det är ju precis under brinnande revolution så det är ju frågan vad man ska säga. Men man får väl säga att han föddes i Ryssland. Men flyttade till USA när han var sex bara. Så man får väl säga att han var en amerikansk psykolog med ryska rötter egentligen. Uh, han uh, utbildade sig vid Con uh, Cornell University och där kom han också att uh, vara verksam som psykolog. Uh, och forska kring uh, framförallt barns utveckling i familjen och i olika kulturer. Uh, och uh, det första steget in i den här världen tog han egentligen 1970. Uh, när han studerade barnuppfostran i USA och i Sovjet. Och det ledde till den här boken, The two worlds of Childhood. Två barndomsvärdar heter den på svenska. Så kort sagt kan man egentligen säga att Bronfenbrenner intresserade sig för den kontext som ett barn växte upp i. Hur familjen, olika grupper, kulturer och samhällsfaktorer påverkar en individ. Och hur det då påverkar utvecklingen hos den individen naturligtvis. 1979 släpptes The Ecology of Human Development och där sammanfattades många års studier av miljöinflytande på barns utveckling och där var utgångspunkten det som han kallade för då ekologisk systemteori, eller den här utvecklingsekologin. Eran bok har jag för mig kallar den för teorin om kulturella och sociala sammanhang. Och grunden i den här teorin är att man tittar på individens utveckling i relation till det sociala och kulturella sammanhanget som människan ingår i. Och egenskaper hos både individen och, omgiv och omgivningen samspelar här då. Bronfenbrenner menade på att de miljöer barnet befinner sig i existerar i olika nivåer av ett system. Och Då ska vi gå vidare här. Och De här systemen, först och främst har vi en liten bild på en rysk docka. Och det kan symbolisera de här systemen rätt så bra tycker jag. Um, nu ser vi ju bara en docka men, men vi kan se de lagerna som går runt här. Man, man har ju naturligtvis en toppdel också som man kan sätta på och lägga på fler och fler lager. Till slut har man en stor rysk docka med massvis med mindre i sig. Uh, och så fungerar det här systemet också. Första nivån är mikrosystemen. Sen kommer mesosystemen, exosystem, makrosystem. Det är de fyra ursprungliga systemen. Det var de som Bronfenbrenner identifierade från början. Efter ett tag så, så kompletterade han med det som kallas för kronosystemet. Den här tas dock inte upp i er bok. Det är ganska få läroböcker som gör det. Men, och den kom relativt sent i hans forskning. Men det sätter in de andra systemen i ett tidsperspektiv kan man säga. Det är som en tidslinje. Vi kommer kolla lite djupare på det om en stund här. Men det här är som sagt vad de fem systemen i Brom ekologiska system. Här har vi också en illustration över hur de här lagerna eller nivåerna eller vad man nu vill kalla det för, ser ut i den här utvecklingsekologin. Hur de fungerar. Just i det här exemplet så har vi vår individ, vårt barn, Kalle 7 år står det. Eh, och, och hos individen har vi ju vissa faktorer som påverkar. Eh, kön, ålder, eh, hälsa eh, och så vidare. Så egenskaper hos individen helt enkelt. Här ser vi eh, då också Mikrosystem. Det är, när vi pratar om mikrosystem pratar vi inte heller om ett mikrosystem utan man har många mikrosystem. Mikrosystem är helt enkelt den närmiljö där individen bor och de sociala relationerna som individen utsätts för nästintill till dagligen. Till exempel familj, kompisar, skola och så vidare. Här ser ni att vi har fotbollsklubben läggs in här som en. Eh, skola, fritids, släkten eh, och så vidare. Alltså den allra närmaste miljön eh, kan man säga här. Och här har vi, ser ni pilarna mesosystem. Det är nästa lager. För mesosystem det består av relationerna mellan mikrosystem och kopplingen mellan olika kontexter. Det kan alltså vara relationen mellan familjeerfarenheter och skolerfarenheter. Hur det påverkar. Här ser vi till exempel att vi har ju fotbollsklubben. Det kan ju en, att man är engagerad i en, ett fotbollslag kan ju påverka familjen. Det, det kan ta väldigt mycket tid, det sätter eh, stora krav på föräldrar som måste skjutsa och så vidare. Eh, så, så skulle det kunna vara. Det, det kan även vara att fotbollsklubben påverkar skolan. För att eh, det kan ju vara så att eh, när man tränar mycket så frigör man endorfiner och, och, och det gör att man, man kan lättare hänga med i skolan. Och, och, och skulle då det här mikrosystemet försvinna, när man slutar fotbollslaget, ja, då, då, då kan det påverka. Det kan även vara så att relationerna här, alltså många av vännerna från skolan finns ju här också. Det gör att man skapar en väldigt stark relation som sen då kan påverka positivt eller negativt i det här mikrosystemet, då, skola eller fritids eller vad det nu kan vara. Då ska vi se, då ska vi gå till nästa lager. Då zoomar vi ut lite till ur den här bilden. Och då kommer vi till exosystem. Och exosystem utgörs av erfarenheter i den sociala närmiljön där individen inte har en direkt aktiv roll. I de här vi har pratat om innan, alltså släkten, familjen, fotbollsklubb, där har man ju en direkt aktiv roll. Men i exosystemen så har vi inte det. Där har inte individen, här i det här fallet då Kalle, har ingen direkt roll men påverkas indirekt. Det kan vara en förälders arbetserfarenhet som kommer att påverka familjelivet och som i sin tur då påverkar barnen till exempel. Det kan vara, här ser vi exosystem, klubbens tillgång till ideella krafter. Så kan det ju vara. Man säger att man stärks upp med ytterligare tränare eller det finns väldigt många pensionärer som ställer upp i klubben och kan vara ett stöd och se till att det då blir väldigt lugnt under fotbollsträningarna. Det påverkar ju naturligtvis indirekt Kalle här då. Det kan ju även vara Skolledningen, vad de tar för beslut. Här ser vi ju då eh, till exempel klassstorlek, eh, Att eh, Bor man på en viss sida av vägen så får man busskort. Eh, bor man på andra sidan vägen så blir man skjutsad. Eh, såna grejer, eh, helt enkelt. Eh, eh, kommunens stöd och hjälp till familjer eh, kan också påverka. Och det ligger då i det här systemet. Om vi zoomar ut lite till så ser vi här längst ut en ram där det står makrosystemet. Det är egentligen det sista laget i den här. Det är det övergripande. Och det är Normer, värderingar, lagar står det här. Attityder, ideologier och så vidare kan det vara. Politik. Här kan, till exempel, kan vi ta upp skollagen. Här sitter ni, om vi byter ut Kalle sju år till er istället, så är ju det här ett makrosystem som påverkar er eftersom det, det skollagen innebär att kurserna ser ut som de gör. Vi har en kursplan som också faller in i det här med makrosystem. Och, och den specificerar exakt vad vi ska ta upp. Vilka delar, vad som ska fokuseras. Vi har programstrukturer som gör att, ja men går ni ett särskilt program på gymnasiet så måste ni läsa psykologi. Och så vidare. Så att det, det är ett exempel på makrosystemet. Sen hade vi ju det här kronosystemet. Och Det är egentligen inte ett lager som de andra, utan kronosystemet består av förändringar i individen eller miljön över tid. Och, och det brukar kallas för sociohistoriska villkor. Det kan till exempel vara att man får ett syskon, man börjar skolan, föräldrarna går igenom en skilsmässa, man går igenom puberteten eller blir allvarligt sjuk. Och Det är alltså ett system som då påverkar de övriga helt enkelt. Och som sammanfattning så kan man ju säga just det att systemen påverkar varandra. Eh, till exempel så påverkar föräldrarnas arbetssituation barnets situation hemma. Eh, om man eh, som förälder har tid till barnet, eh, kan uppmuntra läxor och så vidare. och, och så vidare Ha eh, råd med semestrar, nya moderna kläder kanske barnet får senaste Iphonen, senaste mobiltelefonen som är poppis och då påverkar det, då flödar det över till de andra mikrosystemen. liksom Och Här kan man ändå konstatera att man är unik för att även syskon då som har exakt samma mikrosystem liksom. Eh, här med familjen och släkten är ju den samma. Eh, men, men de skiljer sig ju ändå för att de har ju inte exakt samma mikrosystem. Eh, för att skola och så är ju inte nödvändigtvis samma. Nu kan det ju vara tvillingar och eh, man har hamnat i samma skolklass. Men, men det kommer ändå vara kompisgrupper som kanske inte är samma. Eh, fotbollsklubb, ena kanske spelar pingis istället och så vidare. så att Det kommer ändå finnas skillnader. Eh, där har jag eh, till exempel eh, ett exempel med mina egna söner. där eh, De går på samma förskola men eh, i, i två olika årskullar och den ena han har fått eh, nya pedagoger i stort sett varje hösttermin. Eh, och, och ingenting har liksom varit permanent egentligen, medan den andra har haft samma pedagoger ända sedan han eh, började på förskolan som lite, lite drygt ett, ett, och ett, och ett halvt någonting. Eh, så att eh, där har de ju sam väldigt stora delar av mikrosystemen är ju samma men, men Just förskolan skiljer sig och där är det ganska markant skillnad och det påverkar utvecklingen i form av trygghet och så vidare. Sen kan man ju också tillägga det här att med ålder så blir de här systemen också mycket större och utvecklas allt eftersom man blir äldre och sprider sina vingar. eller vad man ska säga. Det här var en mycket kort genomgång om Bromfenbrenners utvecklingsekologi, men jag hoppas att den gav en bra översikt och lite reflektioner. Ha det gått nu! Hej!